Hej och välkommen till den här genomgången av högskoleprovet XYZ. Det är hösten 2015, provpass 3. Och du som har sett mina tidigare genomgångar, du vet att jag försöker koncentrera mig på att hitta smarta lösningar så att man kan lösa provet så snabbt som möjligt för att man ska få sitt efterlängtade höga betyg. Uppgift 1. Vad är 3 genom 7 minus 2 genom 3? Här ser jag inte någon riktigt smart lösning. Men man kan ju lägga märke till att 3 genom 7, det är lite mindre än halv. 2 tredjedelar. Det är drygt en halv, närmar sig 1. Så det måste bli någonting som är negativt. Så att de här två lösningarna som är negativa, det är de som vi har att välja mellan. Men jag kan inte se direkt vilken som är den rätta av dem. Så jag räknar ut den minsta gemensamma nämnare. Den blir ju 21. Jag förlänger första då med 3 gånger 3. Genom 7. Minus 2 gånger 7. Genom. Så där ska jag skriva. 2 genom 7 genom 7 gånger 3. Det är 9 minus 14. Genom 21 är lika med då minus 5, 9 minus 14, genom 21. Och jag har en sådan lösning. Det är alternativ B. Uppgift 2. Vi har en femhörning. Den har omkretsen 19 cm. Och vad är x? Vi har fått veta lite olika saker om x här runt om. Det är egentligen bara att summera alla x:en och alla så här konstanter efter det. Jag räknar x:en här i huvudet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6x. Jag räknar värdena efter. Minus 2 plus 1 blir minus 1. Jag gör så här. Plus 1 och minus 1 tar ut varandra. Så det blir en minus 2 bara. 6x minus 2 är lika med 19. X är lika med 21. 2 går dit. Genom 6 är lika med 3,5. Och ett sånt alternativ har vi. Svarsalternativ D. X är 3,5. Uppgift 3. Hur många procent är 7,50 kronor av 25 kronor? Egentligen räknar man väl lite så här. Att P, det är procenten då, gånger 25 är lika med 7,5. Och så kan man dividera. P är lika med 7,5 genom 25. Man ser att 25 går ju 75 tre gånger, så det blir också 0,3 då. I praktiken så räknar jag inte ut på det här sättet, även om det här går väldigt snabbt. Jag tycker att man på sätt direkt ser att någonting ska multipliceras här med 25 och blir 7,50. Och så kan man väl att 3 gånger 25, det blir ju 75. Alltså det som man räknar ut vid den här divisionen. Men jag skulle nog se det här nästan direkt. Och jag tycker man ska inte vara rädd för att slå till på sådana lösningar som man så direkt ser. De här uppgifterna i början på XYZ är ju ganska lätta. Och det gäller ju att spara på de sekunder man har till de svåra uppgifterna på slutet och på DTK. Hur som helst, rätt svar här är 30%, svar B. Uppgift 4. Vad är koordinaterna för mittpunkten på den sträcka som har minus 3 och 1 och 7 och minus 3 som ändpunkter? Det kan man ju räkna ut då på några olika sätt. Men jag ritar koordinatsystem här. Jag gillar grafiska lösningar så jag ser vad jag gör. Minus 3. Minus 3 och 1, det blir där. 7,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Där och minus 3. 1, 2, 3. Och så drar jag en linje emellan. Sådär ungefär. Det är så x-värdet på mittpunkten. Här någonstans. Det är ju det som ligger så här mitt emellan 7 och minus 3. Det är ju medelvärdet av 7 och minus 3. Medelvärdet av 7 och minus 3. Det blir 2. Där. På samma sätt är y-koordinaten medelvärdet av 1 och minus 3 här borta. Och det medelvärdet är ju minus 1. Det blir alltså då 2 och minus 1. Det är svarsalternativ C. Man kan ju fråga sig om man ska göra sig besväret att rita upp ett koordinatsystem på det här sättet. Om man inte direkt kan ta medelvärdena. Jag tycker att man ska faktiskt rita upp. Det passar i alla fall min hjärna väldigt mycket bättre att jag ser vad jag gör. Jag förstår hur linjerna hänger samman och jag minskar risken med att göra dumma felräkningar. Ja. Uppgift 5. Om x upphöjt till minus x är lika med 2 genom 7, vad är då x upphöjt till minus 2? Den kan man nog räkna på lite olika sätt, beroende på hur säker man är på potensräkning. Jag tycker att man kan notera först att x upphöjt till a gånger x upphöjt till a. Det är lika med x upphöjt till 2a. På samma sätt så är då x upphöjt till minus 1 gånger x upphöjt till minus 1. Lika med x upphöjt till minus 2. Alltså att man lägger samman de här två exponenterna. Minus 1 och minus 1 blir tillsammans minus 2. Nu vet vi vad x upphöjt till minus 1 är. Och då frågar man vad är x upphöjt till minus 2? Ja, det måste vara x upphöjt till minus 1 gånger x upphöjt till minus 1. Så sätter vi in de här värdena så har vi 2 sjundedelar gånger. 2 sjundedelar är lika med 4 49 delar. Och vi har ett sådant svarsalternativ här. B, 4 49 delar. Uppgift 6. Och nu börjar vi närma oss uppgifter som jag tycker är lite skojigare än de jag haft nyss. Adam, Bertil, Cesar och David sätter sig slumpmässigt ner på varsin sida av ett litet kvadratiskt bord. Hur stor är sannolikheten att Cesar sitter mitt emot David? Den här uppgiften är inte så väldigt svår. Jag ritar ett bord och här sitter Cesar. Här mitt emot honom sitter någon av Adam, Edelbertir och David. Vem som helst kan sitta där. Det är lika sannolikt att den ene sitter där som att den andra gör det. Eftersom någon måste sitta där och de är tre stycken som så att säga delar på sannolikhet att sitta där, så är det en tredjedel sannolikhet för var och en. Alltså är det en chans på 3 att det är David som sitter mitt emot. En chans på 3, det är svarsalternativ B. Uppgift 7 som handlar om summering och multiplikation av udda och jämna tal. Den här typen av uppgifter förekommer ganska ofta faktiskt. Det är inte alls dumt att man lär sig reglerna så att man kan dem direkt i huvudet. Jag ska skriva upp dem i en matris här nu. Om vi först har addition. Och för den delen också subtraktion, det är precis samma regler där.
Och udda och jämn och udda och jämn. Om vi lägger samman två udda tal så blir det ett jämnt tal till svar. Man kan tänka att vi lägger samman 1 och 3, ja det blir ju 4, det är jämnt. Udda och jämnt, det blir ett udda svar. Tänk på 1 och 4, det blir 5, det är udda. Och om udda och jämnt blir en sak så blir jämnt och udda precis samma sak. Jämnt och jämnt, det blir ett jämnt tal. Jag har samma tabell här för multiplikation. Udda och jämn och udda och jämn. Udda gånger udda. Tänk på 1 gånger 3 eller 3 gånger 5. Det blir ett udda tal. Jämn gånger udda. Tänk 2 gånger 3. Det blir 6. Det är ett jämnt tal. Udda gånger jämn blir också jämn här då. Och jämn gånger jämn, det blir jämn. Så är det multiplikation så är det bara vid fallet udda gånger udda som det blir ett udda svar. Nu vet vi här att båda x och y är jämna tal. Vilket av följande svarsförslag kan vara ett udda tal? Här har vi jämnt plus jämnt och så drar vi från ett jämnt tal. Det måste bli jämnt, så jag sätter en liten nolla där, för det kan det inte vara. Här har vi ett jämnt tal gånger ett udda tal. Y plus 1 måste vara udda. Jämn gånger udda, det blir ett jämnt tal. Så det kan det inte vara. Här har vi ett udda tal, x plus 1, gånger ett udda tal, y plus 1. Udda gånger udda, det måste bli ett udda tal till svar. Så det stämmer. Och nu är jag ju så oerhört säker på mig själv, så jag skulle inte ens ta tid på provet att analysera svar D. Men nu gör jag det här. Här har vi ett jämnt tal minus ett jämnt tal. Det måste bli något jämnt till svar. Jämnt gånger jämnt när jag kvadrerar, det måste bli jämnt. Så det kan inte vara det heller. Så rätt svar här, det är C. Uppgift 8. Det här är en skojig uppgift som ser svårare ut än vad den är. Vi har två parallella linjer här, L1 och L2. Vi har två stycken cirklar som ligger så här att det fyller ut mellan de två linjerna och dessutom så nuddar de varandra här. Vi har två medelpunkter på cirklarna här, D och B. Och sen så har vi två punkter på linjerna här, C och A där. Och så frågar man, hur stor är aren av den här fyrhörningen? Vi har också fått veta att en cirkelradie är 3 cm. Så här har vi då 3. Här har vi också 3. Så. Har man tur så ser man direkt att man kan dela upp den här fyrhörningen i två stycken trianglar, så här. Kan jag då räkna ut aren på den här triangeln? Ja, det basen här är 6 cm och höjden är 3. Så aren då, den är ju basen 6 gånger höjden 3 genom 2 är lika med 9. Den här triangeln här uppe, CDB, den har precis samma area. Det är basen, 6 här, det är höjden, 3. Att en skeva sticker ut så här har ju ingen betydelse i det hela. Så det är 6 gånger 3 det också, genom 2. Så den är också 9. Så vi har två stycken trianglar som är 9 var, och 9 plus 9 det blir 18. Så rätt svar det är B, 18 kvadratcentimeter. Uppgift 9.
Här är då tricket att veta att en funktion kan skrivas med bokstaven efter det vanliga, men också med g eller h eller precis vad man vill egentligen. Vi har att f av x är lika med 2x och g av x är lika med x2. Vad är f av 3 genom 2 minus g av 3 genom 2? Först räknar jag ut f av 3 genom 2. Så där. Jag sätter in 3 halva där på 2x. Så att f av 3 genom 2 är lika med 3. G av 3 genom 2 är lika med, eftersom g av x är x2, så blir det då 3 genom 2 i kvadrat är lika med 9 fjärdedelar. 3 minus 9 fjärdedelar är lika med 12 minus 9 fjärdedelar är lika med 3 fjärdedelar. Och jag har ett sådant alternativ, svar C, 3 fjärdedelar. Uppgift 10. Vilket svarsförslag ger alla lösningar till olikheten 3 minus 2x är mindre än 1? Och så har jag 4 olika svar. Då gäller det att först förenkla den här, göra något vettigt av den. Jag börjar då med att flytta över trean dit. Om jag så vill kan jag säga att jag subtraherar 3 på varje sida. Så för att minus 2x, det är mindre än 1 minus 3, det är mindre än 2. Nu kan jag då dividera med 2an här, så att jag får att x, ja, minus x är mindre än minus 1. Jag ser det på två olika sätt. Jag adderar ett plus x till varje led och en plus 1 till varje led. Det är ett sätt. Jag gör det då. Jag behåller mitt mindre än tecken där. Det blir en etta där och ett x där. Ett mindre än x eller x större än 1. Alternativt så hade jag multiplicerat båda de här med minus 1. Och när man multiplicerar med ett negativt tal, då ska man byta riktning på det här tecknet, så att säga. Så att jag kunde x då, minus x gånger minus 1, det blir x. Jag byter riktning på det här tecknet, sådär. Minus 1 gånger minus 1, det blir plus 1. I båda fallen får vi att x är större än 1. Och då har vi ett alternativ här som liknar det. X större än 1, alternativ b. Den metod jag hade föredragit att göra med, det är den här. Jag är van att multiplicerar jag med minus någonting så byter jag riktning på det här tecknet. Det blir väldigt enkelt. I det här fallet så gick det på ett ut. Uppgift 11. Vilket svarsförslag motsvarar 6 genom roten ur 2 här? Då tar jag en snabb flukt på svarsförslagen så jag vet ungefär hur de ser ut, vad de kan vara ute efter. Då säger jag att här uppe har jag genom ett rotuttryck, allt sånt är borta här. Så det gäller att trolla bort den här roten ur 2. Sex genom roten ur 2 har jag där. Jag kan få bort den där om jag förlänger med roten ur 2 på båda sidor, blocksträcket. Så det ger mig 6 gånger roten ur 2 dividerat med roten ur 2 genom roten ur 2. Det är ju 2. Det är lika med 3 gånger roten ur 2. Har jag något sånt? Ja, det har jag. Alternativ D, det är 3 gånger roten ur 2. Uppgift 12. Vi har ett uttryck här. 2px plus p är lika med i parentes 12 minus p gånger x plus 1. Här har de fintat oss. Vi är vana vid att
får veta lite olika värden på en del parametrar som till exempel kan heta P. Och ska vi tala om vad x har för värde. Här har de vänt på det. Här vet vi vad x är för något. Och frågan är vad har p för värde. Självklart kan man ställa frågan på det sättet, men det är inte så vanligt. Jag sätter då in x är lika med minus en halv. Det som vi har här uppe. 2 gånger px. Det blir då minus 2 p gånger en halv. Plus p. Det är lika med, löser ut det här, 12 gånger x. 12 gånger minus en halv. Minus p gånger minus en halv plus 1. Nu gäller det att hoppas att man får allting rätt här med alla minustecken och så. 2 och 2 där tar ut varandra. Så här får jag ett minus p. Där har jag ett plus p. Så de tar ut varandra. Så det blir 0 på den här sidan, likhetstecknet. 0 är då lika med 12 gånger minus en halv. Det är minus 6. Minus minus, det blir plus. Plus p genom 2. 6 går över dit, jag multiplicerar alltid med 2. Så då får jag att p är lika med 6 gånger 2 är lika med 12. Och titta här. Nu räknar jag ju alldeles fel. Jag tappar bort den här ettan här. Det ska stå minus 6 plus p genom 2 och plus 1 där. Så det blir alltså då minus 6 och plus 1. Det blir en femma. Jag stryker över det där. För p är lika med 5 gånger 2 är lika med 10. Rätt svar är b, 10. Tack för att du tittade på den här genomgången av XYZ. Och om du tycker att du har glädje av mina genomgångar, även om, får jag säga, den här XYZ inte var den roligaste av alla jag har sett, så överväg då att prenumerera på min kanal. Vad du än gör, tack för att du tittade. Hej då!